Ibland kan man lura folk att nästan se saker som inte finns. Vi tänker göra ett experiment för att se hur folk reagerar på en osynlig lina. Går de på det eller inte? Vi låtsas alltså att vi har ett osynligt rep här emellan oss. Lite som kejsarens nya kläder. Kontrollerade av amatörer. Så för ert eget nöjes skull, prova gärna busen hemma.